Ja, jag älskar er, får man säga så, men jag tycker ni är helt fantastiska. Och jag brinner för inhouse-byråerna. Mitt namn är som sagt Emelie DePiro och jobbar på ett företagsuniversitet inhouse. Många av er känner säkert igen det sedan tidigare. Förnuligt namn en dag som denna. Men vad gör vi då? Jo, vi jobbar med hela kommunikationsbranschen. Men som sagt, mitt hjärta brinner för er. Vi jobbar med rekrytering, vi jobbar med bemanning. Vi jobbar med verksamhetsutveckling och kompetensutveckling. Det vill säga, vi jobbar med affärsprocesser, effektivisera dem. Titta på beställningsunderlag, briefunderlag så att allt fungerar. Och vi hjälper till att utbilda befintlig personal i till exempel kreativa processer. Men som sagt, hjärtat, det har jag hos er. Ni är superheta just nu. Media kan man läsa om er. Jag tror Resumé nyligen skrev att hälften av alla reklaminvesteringar görs in-house idag. Jag träffar fantastiskt många kandidater som mer eller mindre alla söker sig idag till in-house-byråerna. Jag tror inte vi bara kan bevisa för era företag att ni är lönsamma för verksamheten, utan också verksamhetens största konkurrensfördel på en marknad som bara får kortare och kortare ledtider. Jag kan stå här och prata hur länge som helst, men jag tänker så här. Jag plockar med mig tre av mina fantastiska kunder på scen. Tre inhousebyråer, tre inhousechefer. Tre inhousebyråer som har jobbat i stora förändringsprocesser. Som har gjort en utveckling som jag ser som otroligt positiv. Det finns arbetsprocesser som fungerar någorlunda. Det finns struktur och regler, vilket på något sätt ger andrum och hygienfaktorer för att kreativitet ska kunna finnas på plats. Så att med mig på scenen idag har jag Sarin Schmidt-Elo som är inhousechef på IF. Ja, absolut, en varm applåd. Och så har jag Christian Lundman som också har jobbat med Lajo sen tidigare men som idag är inhousechef på 3. Och så har jag Malin Pettersson som jobbar på Telge som inhousechef. Byråer som faktiskt antingen har blivit nominerade i den här tävlingen eller som har vunnit tidigare år, vilket är superkul. Och jag måste ge all kredit till er som står bakom den här tävlingen som jag måste säga idag är topp bästa reklamtävlingen i Sverige, vilket är superkul. Och som sagt, vi blir bara fler och fler som skickar in bidrag, så det är supertack. Det här är ju en tävling som bedömer kreativitet, så är det ju, kreativa idéer. Vi vet ju också att inhousebyråerna idag är extremt produktionsintensiva. Ja, då är min fråga. Nu har jag en härlig man här som slänger upp mina slides. Vilket är skönt. Jag vet inte om det är för att jag är tjej eller om det är... Jag får lite extra sörjligt på här. Men hur skapar vi ett kreativt klimat på inhousebyråerna idag? Det är egentligen en av mina frågor som jag vill ställa till er inhousechefer. Så Malin, kan inte du berätta, hur gör man på Telge för att skapa det här kreativa klimatet som Lajo också pratar om? Ja, tidigare så hade vi en vana, eller nästan en ovana, att vi la ut mycket av de här roliga och kreativa uppdragen på extern byrå. Vi har ju försökt då ändra på det och behålla de uppdragen internt bland våra egna kreatörer. Jaha, spännande. Men hur genererar det som befintlig personal på inhousebyrån? Jo, när vi märker att trycket blir för högt eller att vi behöver mer kompetens eller vi behöver andra ögon, då hyr vi in kreatörer som vi sätter i befintliga team. Och så jobbar vi tillsammans fram fantastiska lösningar. Mm-hmm. Ja, och det vet man ju för sig alltid. Plockar man en ny människa i en ny grupp så händer någonting. Det uppstår någon typ av dynamik och bara det i sig är väldigt intressant. Det var lite som när jag också nämnde på sig. Ja, vi känner ju att vi behåller kreativiteten i gruppen istället för att det läcker ut. Så att vi bygger på de resurserna som vi redan har. Spännande. Christian, hur ser det ut på 3 sin inhousebyrå? jag tror väl egentligen på samma idé som Lajo nämnde innan. Där med att injicera kreativitet för att kreativitet är en färskvara. Så jag skulle säga att vad vi har gjort under senare tid är att vi har strävat efter att sätta en tydlig process mot vår externa byrå egentligen. Tidigare var det så att det fanns en osäkerhet kring
kring vad som förväntades av kreatörerna på innan, så kanske vad som förväntades av den externa byrån i processen. Och det är någonting som jag tror vi alla känner igen oss i. Dess försöka med samarbetet med den externa byrån. Hur ska vi göra det? Vad får vi göra? Precis. Och vad jag tror är att den osäkerheten, den skapade tidigare en frustration som snarare sänkte den kreativa nivån generellt på innehållsavdelningen. Så vad vi har börjat med under senare tid är egentligen att vi har satt en organisatorisk trygghet och ett fundament att stå på som alla kan förhålla sig till, rent processmässigt skulle jag vilja säga. Och den processen är inte för styrd, vilket snarare skulle kunna hämma kreativiteten tror jag, utan det är en process som alla kan förhålla sig till, som skapar trygghet, som har gjort att det är högre i tak, alla känner att de kan uttrycka sin åsikt, sina idéer, och det är också en väldigt bra grund att stå på när man tar ut arbetet med mindre arbetsteam, vilket jag tror på. Vi känner redan nu att vi börjar få utveckling på det. Men du Christian, ärligt talat, det här med att bli bästa vän med en externa byrån, det är väl allas dröm? Hur funkar det egentligen i praktiken? Alltså, har ni skrivit äktenskapsförord? Finns det underlag för hur man ska samarbeta? Eller? Det hör man ofta att det finns någon form av diametral motsättning mellan en stark extern byrå och en stark inhouse, vilket jag inte alls tror på. Utan det här är någonting vi har gjort tillsammans med den externa byrån. Vi har en samsyn på hur vi vill jobba. Vi har haft ett gemensamt jobb där vi har satt en process och vi har haft en sign-up på hur vi ska jobba, vilket funkar väldigt bra. Sen så är det naturligtvis till syvende och sist är det också så att det handlar om personkemi med de människorna som faktiskt ingår i arbetsteamen. Och det handlar väldigt mycket om ödmjukhet och det handlar om prestigelöshet för att få det att funka. Så är det. Så är det som sagt, du jobbar på IFS inhousebyrå som inhousechef. Hur funkar det med det kreativa klimatet där? Vad är du? Ja, vi har ju gått ifrån att vara en renodlad produktionsbyrå till att ta fler och fler kreativa uppdrag. Och det är ju mycket för att vi har en hög kapacitet och vi har utbildning och vi har ett bra team som tar för sig och vill verkligen liksom ta de här uppdragen. Och vi har ett väldigt bra integrerat samarbete med vår marknadsavdelning som ger oss de här uppdragen. Ja, det är jättespännande att plocka hem de kreativa uppdragen som annars kanske hade lagts på den externa byrån. Ja, jättespännande. Och hur har det hänt under åren, eller har ni gjort någonting som den förändringen har skett nu? Vi har helt enkelt också jobbat med marknad och fått en samsyn i hur vi ska jobba med briefer och skapat ett samförstånd helt enkelt. Och närmat oss varandra och vi har jobbat intensivt på att vara en marknad och in-house till en och samma avdelning. Precis som Lajo också pratar väldigt mycket om, att man jobbar ihop. Man jobbar som ett team. Jag är då nyfiken, nu säger jag plocka hem, men uppdrag som annars kanske hade lagts på den externa byrån. Men hur ser din relation idag ut till den externa byrån? Det finns ingen prestige i vem som gör vad, utan det ger ju bara injektion till mina kreatörer att få ta de här kreativa uppdragen. Och det gör ju bara att det triggar varandra till att wow, den här gången blev det skitbra, marknaden är supernöjda, nästa gång ska vi göra nästa kampanj ännu bättre. Så att det triggar bara. Spännande. Ja, ni hör, här har vi tre helt olika varianter egentligen på hur man kan skapa kreativitet på en inhousebyrå. Antingen plockar vi hem det till den befintliga arbetsgruppen, som Lajo också nämnde. Vi tar in de kreatörerna och specialistkompetens som behövs för just det uppdraget. Christian pratar om att vi blir bästa vän med den externa byrån. Och Sari pratar istället om att vi triggar varandra. Vi jobbar lika kreativt på båda parter. Superspännande. När jag ändå har det här uppe så är jag nyfiken på en annan sak. Och det är ju framtiden. 17, alla pratar om vad händer på inhousebyråerna. Vad är vi och vad ska vi vara? Är vi en serviceenhet eller vad är vi? Malin? Ja, hos oss så tror jag att vi kommer jobba ännu mer med våra processer. Vi kommer jobba med ordning och reda. Vi kommer även att bredda oss lite grann. Vi kommer förhoppningsvis kunna jobba mer med film och rörlig media. Vi kommer fortsätta och lära oss mer om Telges bolags verksamheter och slutkunder. Och vi kommer fortsätta att skapa ännu mer spännande kommunikation med de små medel som vi faktiskt har. För så, det är ju så vår verklighet ser ut. Ja, och så är det för dig då, jag skulle vilja säga att
man blir aldrig klar med att utvecklingen av en in-house, utan den måste vara en pågående process där man hela tiden förbättrar och ser nya möjligheter till att skapa nya förutsättningar till att göra saker och ting bättre. Så jag skulle säga att det är en pågående resa, men framförallt så är det att lyfta individerna, lyfta kreativiteten, ta tid för att titta på vad som finns där ute, inte bara vad konkurrenter gör, men även titta på andra branscher och ta lärdom och ta tid för utbildning och sen mycket analys och titta på vad det är för typ av produktion där en inhouse-byrå gör och inte bara acceptera att göra vissa enklare saker utan också ta för sig. Så att jag tror väldigt, väldigt mycket på att det finns en stor framtid för inhouse-byråer att ta för sig mycket, mycket mer. Christian, tre då? Vad händer om 3 år, säger vi? Om 3 år? Jag tror vi kommer fortsätta värna det utbytet som vi har med den externa byrån. Det är något vi tror väldigt starkt på som ett verktyg för att höja den kreativa nivån. Så det kommer vi fortsätta göra. Vi kommer att öka ett retail-fokus. Vi kommer värdesätta den kreativa höjden i alla trafikdrivande enheter. Det är jätteviktigt. Och sen så är det så, 3 är en utmanare och 3 är väldigt marknadsstyrt. Så därför vet jag också, vilket är jättekul, att 3 innan så kommer vara med och driva både affärsutvecklande och konceptutvecklande projekt, vilket är jätteroligt. Mm. Ja, och det kanske är så. Det kanske inte finns en gemensam väg för oss alla inhouse-byråer att vandra, utan beroende på den verksamheten man är i så kommer man behöva formas efter det. Men också vara lärt och öppen för alla dessa, den utveckling som sker väldigt, väldigt fort där ute just nu. Vill ni veta hur vi på inhouse jobbar så finns mina kontaktuppgifter på en sista slide, om jag har tur. På inhouse.se hittar ni mig också. Jag hoppas och håller tummarna för er ikväll. Den här kvällen är för er och ni är värda allt. Så stort tack och lycka till!